vänner. Idag är vi hos Johan Mallow! Oh. Serietecknare, multifixare höll jag på att säga. Allt i allo! En riktigt god gubbe. Vi ska tydligen, eller jag ska lära mig att teckna idag. För det är Johan riktigt bra på. Eller? Nej, det vet jag inte riktigt. Om jag är faktiskt. Men det är för sent att sluta nu, för jag har gjort det sen länge. Men det ska nog vara bra detta. Ja, var fan startar man då? Jo, så här tänkte jag. När jag är ute i skolor och träffar 9-åringar och 14-åringar så här, och jag ska lära dem att rita serier och komma på saker, så sitter de alltid och stönar och säger att de inte kan komma på något. Nej. Så, Christian, säg ett namn. Robert. Robert. Ja, säg en egenskap, typ bara ledsen, dum, liksom så. Mm. Vulgär. Vulgär, Robert vulgär. Och så säger jag ett yrke, biljettkontrollant. Men jag kan rita en egen vulgär biljettkontrollant. Och så kan du göra en annan vulgär biljettkontrollant. Och så blir de kompisar. Ja. Då om vi nu ska vara seriösa, så brukar jag alltid börja med att löst bara skissa med blyerts. Ja. Och så sen så går jag på med tusch att det blir färdigt. Men Robert, den vulgära biljettkontrollanten då? Mm. Ska man ta med hela kroppen eller är det bara huvudet eller kroppen? Ja, men gör hela kroppen. Okej. Okay. Ja, för du kan inte rita en stor balle på någon. Jag är väldigt dålig på att förklara som ni är. Men jag börjar med ett ägg. Ja. Och så börjar jag med, så gjorde man i skolan också. Ja, och så börjar du göra ett ägg till. Och så sen så bygger du ut ägget. Vad gör det här ägget på näsan då? Ja, men det är... Okej, vet du vad? Jag gör så här. Jag visar hur jag gör en gubbe först. Ja, visar hur jag gör en gubbe. Jag tar de nya... Men jag menar, när man har själva premissen då, Robert den vulgära busschauffören, då har man ju liksom en hel del gratis. För visst ser du någon i ditt sinne, ja. när du hör Robert den vulgära busschauffören. Jag tar en ny sida. Ja, jag börjar med mitt ägg. Ja, gör det. Hur påverkar det själva yrkesutövandet? Och redan där så har vi ju liksom en, vi har ju för fan 100 avsnitt av en serie bara där. Har vi suddgummi? Stoppa kameran! Det kommer nog inte det. Jag får glugga på handen. Det här hade vi. Han fick lite stor kropp. Han ska stå med en skylt här och så ska det sticka fram någonting på sidan. Det ska stå köp biljetter för fan. Han är ju kontrollant. Oh. Han är ju ingen säljare. Men han menar på att man måste köpa biljetter för att annars kommer han och ger en böter, eller? Snyggt räddat. Ja, vad fan, jag har roligt. Ska han ha något efternamn? Robert, den vulgära biljettkontrollanten. Fridholm. Fridholm. Ja, men nu har jag i alla fall kommit på en seriefigur. Den övningen är till för att visa hur fruktansvärt lätt det är att komma på grejer egentligen. Liksom, det brukar inte vara problem. Kolla! Ser du Johan? Ser du han? Av någon konstig jävla anledning, för att i slutet på 1800-talet så använde man stora liksom plåttyper i järn som man tryckte serien på, så då var man tvungen att rita den stora tjocka svarta streck. Och det gör vi än idag, fast det verkligen inte behövs. Vi har dator och vi kan trycka allting liksom, så gör vi så ändå idag. Fråga mig inte varför, men så är det. Hur vet man vilka linjer man ska följa? Du har gjort 82 linjer. Det är för att det här är bara ett stöd. Min har en rumphaka. Ja, men det är bra. Vi ska se det för gud då. Rumphaka som vi sa på henne. Det här går ju jättebra. Det är ett nytt spännande koncept här, känner jag. Okej, men då är man klar med karaktärerna. Då är liksom frågan, vad gör man sen? Vad gör man sen? Jo, sen ska vi komma på en story med detta då, va? Hur funkar det när han sitter i lunchrummet med de andra? När han sitter med liksom Britt-Marie, den kristna biljettkontrollanten. Dels det. Och om man inte har något där, så brukar jag ta någonting som har hänt mig
och bara föra över det på vad man än nu kommer på liksom. Nu är det liksom lite långt med Robert den vulgära vetenskapsmannen. Han gillar ju bussar. Han älskar bussar. Mm. Och det kanske är hans fetisch liksom. Bussar. Ja. Mm. Tycker så att han tar de som försöker tjuvåka så fruktansvärt personligt. Ja. Typ vad fan gör ni det för? Ja, han vill döda dem. Ja. Fan vad det är jobbigt med detta. Jag gör så här att jag får sitta med. Jag har två nytt jävla... Helvete med jävla glasögon! Så nu kan jag sitta så här. Så. Men det blir ju, de är ju så lika också. Så att, fan, vilken är min? Nej, precis. I en kamp. Och så ringer liggalarmet. Nej! Och liksom det är bara brorsan det. Vad gör man? Så liksom, det är den typen av problem som gör att man kommer på en story. Och till slut så har man liksom 10 sidor där. Och så har man en grundgrej i storyn också. Och så bara fyller man på och lägger till. Och ger liksom lite textur och en mustasch och lite pliter. Och man gör pliter i storyn också, fattar du? Mm, mm, mm. Fattar ni? Interaktionen mellan arbetskamraterna. Så det kan ju vara så här att Robert den vulgäre bettkontrollanten hittar inte nycklarna till sitt skåp, så han måste dela skåp med Bettan, yxmördar biljettkontrollanten. Ingen av dem hittar nycklarna till skåp, för det har Det har Ivar, biljettkontrollanten, som gömmer allting i rumpan. Så har vi Hej Bettan, har du yxmördat någon idag? Nej, har du glidit pung mot någon idag? Ja, 2 stycken på väg till jobbet. Men vad fan är nycklarna? Vad om vi vann? Ivar. Ivar, jag tyckte så. Ivar. Vi vann. Den biljettkontrollanten stoppar allting i skärten. Men då har vi ju bestämt att skämtet ska vara att Robert den vulgäre yxmördaren kommer till jobbet på morgonen och träffar sin kollega Bettan, yxmördar biljettkontrollanten. Mm. Men vi har bestämt nu liksom att alla biljettkontrollanter har en egenskap. Ja, exakt. Mm. Men så hittar de inte liksom, hur gör man för att det ska bli logiskt, de hittar inte dörrknopparna till sitt skåp, nej, till sina skåp. Vad är det? Och bara det är ju roligt för att det är så, liksom de här två, och det är helt normalt. Och i sista rutan så möter de, så ser de Ivar, biljettkontrollanten som stoppar allting i stjärten. Som ler ett förläget leende, och så är det poängen att han tagit dem. Om säg 100 pers tittar på ett skämt och 75 pers inte fattar det, men 25 personer tycker det är skitroligt, så är det bättre att vara för de 25 personerna. Har du yxmördat någon idag? Nej. Men Ivar då? Hej Bettan, den yxmördande biljettkontrollanten. Det är en vanlig hälsningsfras. Mm. Ja. Som direktör Oscarsson. Så att exakt. Säga. Ja. Så då säger man det i repliken. Jö. Då får jag ha. Är den? Det är roligare att göra det för sig själv. Mm. Men ibland gör jag det. Jo då. Det är ju så, man måste göra det. Biljettkontrollanten tillsammans med sin kollega Bettan, yxmördaren, och Ivar. Yxmördar biljettkontrollanten, det är väldigt viktigt. Okej, sorry. Ivar biljettkontrollanten som alltid stoppar allt mellan skinkorna. Ja. Mm. Ja. Ja. Det här blir för jävla bra. Kommer snart en hylla nära dig. Det är bara att gå och ställa sig i brunnsparken så hittar du dem liksom. Mm. Det här var ju för jävla skoj. Tack så jättemycket för idag! Tack själv att ni kom hit!